Var är vi någonstans? Nu är vi på ett café i Malmö. Det är så mycket som 3 timmar till match. 4 timmar ungefär kanske till match. Hallå? Hallå? Tjena! Arrogant är han. Arrogant världsstjärna. Så är det när man är MMA-fighter. Dricker man kaffe på barista. Hatar i telefon. Tar upp hela soffan. Ja. Det var groupiesarna, fans. Det var groupiesarna. De får ju lugna sig lite. Men du har hemligt nummer. Ja, jag förklart. Alltså annars hade det varit hopplöst. Nej, men det, idag är det ju en stor dag. Hemmaplan. Ja, det byter på hemmaplan. Fullsålt, utsålt. Trend setup. I like the way this shit sound, Troy. Gutter. Trend set assist. Kid Joe. Frank White. It's the affiliates. No, pay attention. I'm from the south side, but I be chilling on the west side. You know them bitches on the east side. You know them hoes. Funlight. Så en jävla energikälla som liknar inget. Abdallah här är ju future champ, eller hur? Just idag är jag stark, just idag mår jag bra. Jag förs framåt av kraftiga vindar. Just idag är jag stark, just idag mår jag bra. Jag har tro på mig själv, på min sida. Jag har väntat så länge på just den här dagen. Och det är skönt att den äntligen kommer. Jag ser kvinnornas steg. Jag ser ögonens glans. Jag har tro på mig själv.
på min sida. Jag har väntat så länge på just denna dag. Det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just denna dag. Den ger lust när den kommer. Jag hör skrattande barn, jag hör slussarnas brus. Jag hör telefon som kan leva. Jag hör inre musik, jag hör vindarnas sus. Jag har tro på mig själv på min sida. Jag har väntat så länge på just denna dag. Och det är skönt att den lägen kommer. Väntat så länge på just denna dag. Den ger lust när den kommer. Idag är jag stark, just idag mår jag bra. Jag förs framåt av kraftiga vindar. Just idag är jag stark, just idag mår jag bra. Jag har tro på mig själv på min sida. Jag har väntat så länge på just denna dag. Och det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just denna dag. Den ger lust när den kommer. Na-na-na. Na-na-na-na. Puja! Vänt! Jag skulle slagit lite här på Fredrik. Nu träffar jag med någon jävla skriv. Det är en hamburgare med bacon såklart. Och så är det lökringar, jordnötssmör också. Men det är trevligt. Det är så jävla gott. Det är mycket bra. Over and out. Over and out.